morgon, god middag, god kväll. Välkomna till Sosse-TV och julkalendern. Vi som sitter där så och hälsar dig välkomna. Ja, det är Nisse. Och så Rolf såklart. Ja. Och vi tänker givetvis dela ut en julklapp idag. Och tack ska du ha, där får vi den. Det är en julklapp till Annie Löv. Och så svårt det med efternamnet på henne. Hon får en tolk. Är inte han väldigt platt en tolken? Ja, men det beror på hur man ser det. Man ställer honom upp så är han bara smal. Men får en tolk som kan hålla koll på orden, Nisse. Och se till så hon inte säger diktatur när hon menar demokrati. Det är viktigt. Ja, visst. Så god jul på er allesammans.